Hello YouTube! Jag tänkte att ni ska få haka med in i vårt hus idag. Ni ska alltså få se hur vi bor i Västerås. Vi har ju, eller bor ju på två ställen i Sverige. Det är Västerås och Luleå. Luleå har jag visat i ett tidigare klipp. Så för er som frågar om det så finns det faktiskt om ni scrollar lite längre ner. Men idag ska ni alltså få se hur vi har det i Västerås. Och vi köpte ju det här huset för ungefär ett och ett halvt år sedan. Och då fick ni faktiskt en rundtur, men det var ju när huset var tomt och innan vi har liksom satt i våran prägel på det, eller vad säger man? Så, ni ska få se vad vi har gjort och hur det ser ut helt enkelt. Så vi går in, kom! Så, här kommer vi alltså in i hallen. Och när ni kom in, när vi köpte det här huset, så var det ju högt i tak. Men Fredan har byggt ett kontor till mig, så ni får... Eller ja, vi kan faktiskt gå hit först. Här har vi ju en av toaletterna. Kanske jag ska tända. Ett badrum. Och här har vi faktiskt inte gjort någonting, utan det var så här när vi köpte det. Och jag gillar det faktiskt jättemycket, så det är inte så mycket som behövs göras. Kommer vi in till tvättstuga. Och här brukar jag faktiskt alltid ha kaos. Det brukar jag ligga massvis med kläder, det ska jag vara ärlig med. Men då är det rätt skönt att ha en dörr som man bara kan dra igen så alla andra slipper se skiten. Jag vet att den är där, men det är ingen annan som ser den. Perfekt. Så. Ja, det var ju det jag skulle säga då, hallen. Den här delen har alltså inte varit innan. Och sen har vi bytt golv i hela huset. Tidigare var det... Jag kommer typ inte ihåg hur det var, men det var inte våran stil i alla fall. Så vi gillade vitt, klint. Här kommer vi då in till en till toalett som vi brukar använda lite mer som gästtoalett, eller vad säger man? Så den använder inte vi så mycket, men när man har gäster så kan de nyttja den. Och här har vi då ett gästrum. Så jag tycker att det är ganska skönt att ha ett gästrum med en stor skön säng, för att jag vill gärna att våra gäster ska vilja stanna länge. Så de ska kunna sova skönt och inte vill åka hem efter två dagar på grund av ryggont. Nej, men ni fattar. Det är många av våra vänner och familj och allting bor ju uppe i Norrland, så när de väl kommer så vill jag ändå att de ska ha någonting som faktiskt är skönt att sova. Och sen kommer vi då till våra sovrum. Och ja, jag tänkte säga att det behövs inte så mycket, ett sovrum med en stor säng. Och sen har vi en garderob i anslutning. Som... jag tänkte säga att större delen är min sida. Men typ härifrån får Freddan sina grejer. Och det här är ju ändå, jag menar... Jag har ju två garderober eftersom jag har en i Luleå och en i Västerås. Men av någon anledning så ser den ut så här, fast jag rensar den hela tiden. Så det... Jag fattar inte. Mest träningskläder på den här sidan är vanliga kläder. Men träningskläder är ju det jag använder mest. Ni ska få se vart vi jobbar. Så upp här. Ja, det är lager för X-shapes. Som även är här inne i en liten vrå. Där ser ni att det bara är uppstaplat massa kartonger. Men där kan vi fylla på när det behövs så att lagret är härifrån. Och här har vi då kontor. Så... De flesta säger the magic happens in the bedroom, men här för oss, this is where the magic happens. Mm. Det här är alltså en favoritplats i hemmet, helt klart. Just nu har ju det här varit
Det har tidigare varit, tänkte jag säga, ett till gästrum. Men här är då en barnvagn som jag inte har packat upp än. Så det här rummet ska alltså bli ett barnrum, tänkte jag mig. Så jag tänkte att jag ska sälja den här sängen, sänggaven och förhoppningsvis göra det till ett barnrum alldeles snart. Snart. Jag sa när jag visade vårt hus i Luleå att den absoluta favoritplatsen, nu gillar jag ju mitt kontor väldigt mycket för att jag tillbringar mycket tid med att jobba, men den absoluta favoritplatsen i ett hem för mig är kök, vardagsrum, och det är för att, ja men, ni vet varför, jag behöver inte säga, okej, kom in. Så här ser köket ut. Och sen tidigare har det alltså varit, när vi köpte det, så var det vitt med typ något så här, ja, vad heter det, spröjsade luckor, heter det? Men ni fattar, det var såna här mönster på dem. Nej, vad heter det? Det var vita luckor i alla fall. Så ja, det ändrade lite svart. Och sen var ju det här, var ju egentligen bara typ spacklat. Så de hade inte gjort någonting vad de tänkte i köket. Så vi satte marmor, både på den och bänkskivan. Så jag gillar att matcha vitt och svart och grått, ifall det inte märks. Sen har vi ju då vardagsrum i, ja, men precis i samma rum som köket, vilket jag gillar jättemycket, för då kan, är man många så kan man stå i köket, laga mat, någon annan kan sitta här, och det är liksom, ja, man får en mysig känsla helt enkelt. Har vi ju då en stor grillplats. Stort bord, det gillar jag alltid, oavsett var man är så gillar jag att få plats många. Och sen den här delen av huset gillar jag jättemycket. Det är då en pool och lite så här sommarfeeling idag. Så ni förstår. Jag visade ju när vi köpte det här och sa ju redan då att vi tänkte att vi ska bygga en bastu. Då var ju det här huset, får man säga, ett gammalt ruckel. Ja, det var ett gammalt ruckel. Så Freddan har faktiskt fått helt fria händer att göra som han ville här inne, vilket han inte är van vid, för att jag brukar oftast lägga mig i och vilja trycka till. Så det här är allt tack vare han. Men vi kikar. Alla vet ju att norrlänningar älskar att basta. Vi kanske är lite halvfinnar av oss, jag vet inte. Men ja, så det här är alltså en liten lounge-del före bastun. Så man kan sitta här och hänga. Vi tänkte att det ska komma hit en sån här kamin så man får lite myskänsla. Men vi har inte hunnit så långt än, men det kommer. Och då ser vi helt enkelt ut till poolen. Och här inne är alltså bastun. Det jag gillar är att man får plats typ ett fotbollslag här inne. Jag vet inte, Freddan har väl tänkt att, ja, han ska ha många kompisar och basta samtidigt. Nej, men han har faktiskt gjort den här bastun jättebra, den är superfin. Så, nu kommer jag inte ihåg vad det här träslaget hette, men det gillar jag jättemycket i kombo med marmor. Freddan gillar marmor ifall man inte har förstått det. Ja, det är så vi bor i Västerås helt enkelt. Så nu har ni fått se lite mer. Jag har ju visat en del på Instagram tidigare i några småklipp. Kanske från bastun, kanske inifrån. Men nu har ni sett helheten. Och som jag sa tidigare så finns ett klipp från vårt Luleåhus lite längre ner. Eller så kan jag länka till den här. Så ni kan kika på den ifall ni vill.
Men ja, hoppas ni tyckte det var kul att se. Och så får ni gärna komma med feedback vad ni vill se härnäst. Om ni gillar att se såna här videos i lite avbrytning från all träning och sånt jag gör annars. Men vilket fall som helst, tack för att ni kollade. Tja då!